Med små, små medel så kan vem som helst göra skillnad för havsöringen runt om i Sverige. Man kan kasta i en sten, lite död ved, precis som vi har gjort här i Döderudsbäcken i Oskarshamn. Följ med oss i havsöringens ynglingar i 8 små filmsnuttar om 5 minuter vardera om och kring Döderudsbäcken. Vi har valt att kalla serien Alla bäckar små. Jag som har fått den stora äran att ta med er tittare på en tur genom Döderudsbäcken, Oskarshamn, heter Mattias och är någon form av ordförande i föreningen Havsöringens ynglingar, men framförallt en av alla de ideella krafter som jobbar för havsöringen i bäcken. Vi kommer att starta varje avsnitt med en överflygning och avsnitt 1 börjar vi uppe vid sjön. Nedanför sjön, kommit ungefär 100 meter och det är här Döderudsbäcken har sin början. Startat sin långa vandring ner mot havet i inre hamnen Oskarshamn. Och vi pratar ofta om mänsklig påverkan i våra vattendrag och redan här så har vi betongfundament i vattnet som ställer till det. Och vi har en jättehög klack här nere, båda rester från en gammal kvarnverksamhet som har funnits här en gång i tiden. Nu kommer inte havsöringen hit idag. Det är stopp en bit längre ner vid Rostorp, men vi vill ju ha upp dem hit. Och då är det såna här åtgärder som måste påbörjas ganska omedelbart för att vår vision ska kunna förverkligas om att få upp havsöringen till de här fina områdena som det är på väg upp mot Äcken. Vi har nu tagit oss ytterligare 100 meter nedanför sjön och vi pratade i inledningen av filmen om att vi alla kan hjälpa till genom att lägga i en sten eller en gren. Och här i Döderudsbäcken som totalt är 16 kilometer lång, där vi har valt att fokusera på 6 kilometer utav dem, så finns det jättefina biotoper omedelbart nedanför sjön. Här har vi en superfin biotop. Men här har människan gjort tvätt om. Vi har inte lagt i den braiga stenen eller någon bra gren, utan vi har lagt i sylvass sten. Och den dagen vi får upp havsöringen hit så blir det inte alls bra. Stenen är väldigt vass. Den kommer att skära fisken. Så här vill vi få hjälp med att plocka upp allt det här man har lagt i och ersätta med rundat, fint lekegrus istället. Vi befinner oss nu 200 meter nedströms sjön Äcken, som då är en av två källor till Döderudsbäcken i Oskarshamn. Och vi har funnit en fantastisk biotop här. Tyvärr kommer inte fisken hit ännu, men vi hoppas i framtiden att få upp dem hit. Och vi har ett skogslandskap. Här har aldrig varit något jordbruk, lantbruk, utan vi har en sträcka utan sedimentering. Vi har strömförhållanden som är suveräna. Idag är det bara 0,3 kubik. Men det blir ändå så tillräckligt för att hålla botten ren från sedimentering. Och framförallt så är det naturlig lekbotten för havsöringen här uppe. Helt magisk.
Avsnitt ett av vår filmserie kring Döderudsbäcken närmar sig så sakta sitt slut. Och vi har kommit till ett område som vi kallar för deltat. Här har bäcken det jättekämpigt. Det är kraftig igenväxning. Den torkar ut sommartid. Och vi har också problem med att den är bottenlös. Vi kan alltså inte gå ner med maskiner eller vadar eller någonting sådant. Men vi skulle vilja se en alternativ sträckning av den här delen av Döderudsbäcken. Och gärna över en åker som finns här i närheten. Vi har nu kommit till slutet av vårt första avsnitt kring Döderudsbäcken. Och vi har färdats ungefär 1 kilometer ifrån sjön Äcken. Och på tal om stopp så är det exakt det vi har här. Det ligger 2 stycken cementrör som vi gärna skulle vilja få utbytta till en halvbåge. Vilket möjliggör att vi slipper att rensa de här 2 tunnlarna eller rören här. Och vi skulle också kunna få bibehålla en naturlig botten. Fisken kommer ju inte upp hit ännu, men vår vision är ju att vi ska ha fisk här om 1-2 år. Och då är det dags att börja och fixa i ordning sådana här saker. Och vi har ju gått det här avsnittet från drivis och minusgrader till en ganska vacker tidig vårdag med fågelkvitter och lite blommor här och där. Så att häng med oss. Avsnitt 2 börjar vi att spela in i april månad.